Hallå och välkommen tillbaka till min kanal och till den här videon som är en liksom, november reset. Eller jag vet inte vad man ska säga på svenska, så här, komma tillbaka till fokus typ. Det finns ju så här reset videos som liksom engelsktalande videos på YouTube som jag tycker är så sjukt inspirerande. Man samlar ihop sig så här, hur ligger jag till inför nya månader och så, och tänkte jag, men det där, det ska jag med mig på. En reset. Jag vet inte vad jag ska kalla det för. Men det är i alla fall det jag ska göra idag. Så jag tänkte att jag skulle gå igenom planeringen för den här månaden. Som du ser, alltså du får ursäkta den här otroligt röriga bakgrunden. Det pågår lite projekt här hemma. Vilket är ju kul. Men då blir det ju liksom kaos emellan. Men jag ska gå igenom den. Nej, inte det. Jag ska gå igenom to-do-listan för november. Jag ska gå igenom liksom budgeten, hur den ser ut. Jag har nämligen en liten så här, gjort ett litet. Jag håller på med att göra lite så här empirisk undersökning. Vi kan komma närmare till, liksom, gå in lite närmare på lite längre in i den här videon. Och sen så tänkte jag gå igenom så här höstgarderoben. För att det var ju några i min förra video som var jätte, ah, men kan du inte visa selfie i liksom, Finland? Och då tänkte jag, men gud, varför gjorde jag inte det? Så de kommer visa, plus att jag har köpt några mer så här höstkläder. Drar av den här igen. Alltså det här är liksom en. Ska jag visa? Matchar. Det är liksom ett set. Alltså mjukisett i rosa. Hur mysigt. Jag och Maja nämligen precis kommit hem från en shoppinghelg som hon önskar sig i första procent. Så jag var på hotell och ätit på restaurang och haft och shoppat. Och jag tänkte så här för mig själv. Att jag inte skulle shoppa någonting. Men sen kom jag på att jag behövde två saker behövde jag. Och den här vill behövde jag. Jag har liksom samma. Vad är det här? Ja, det var choklad från min chokladkaka som jag åt alldeles nyss. Förlåt. Jag har det här sättet i vitt från förra året. Och jag trivs jättemycket. Jag har typ använt det. Det har blivit lite noppigt. Men det är klart. Ja, det är så hemmafett. Man kan vara noppig. Och sen har jag det här gröna sättet som är så stickat. Men jag kände. Nej, men om jag inte ens behövde. Om det inte är så att jag behöver en till. Vilket jag inte behöver. Men jag vill ha. Men jag tänkte gå igenom lite så här. Budgetfyndade så här höstgrejer. Som jag kan dela med mig av. Dels shopping där. Och så har jag gjort lite annan shopping. Inte så stor, inte storslaget. Men jag hade ju typ så här infört shoppingförbud för mig själv. Men det gick så här. Så höstgarderoben. Planeringen inför november. Liksom fokus, min to-do-lista. Och budgeten. Så att jag hoppas verkligen att du gillar den här videon. Och gör det för igen när jag trycker tillbaka upp. Men nu sätter vi igång med planeringen som är den första. Och jag har ju två liksom. Två trotjänare. Dels är den här jättefin som jag har köpt på. Liberties i London tror jag för länge sedan. Och så vågar jag inte använda det för den var så fint. Sen kom jag på, men hallå, varför ska jag ha en massa anteckningsböcker som jag inte använder? Så därför kanske jag behöver skriva min liksom, to-do-lista om den är för lång. Vi ska se här. Jag ska börja. Se om jag kan komma med en ny månad. Jag kan säga att den här är liksom. Den är full av påbörjade månader. Jag tror inte jag har lyckats liksom gjort en hel månad i den här på någonsin. Men någon gång ska vi vara den första. Här till och med kvittot från den. Gud, jag känner att jag är inte så strukturerad. Det är därför jag håller på med min planering. För jag ska bli strukturerad. Ja, men här. Här är en ny månad som vi sätter igång med. Som heter då. Det här är ju en bok som heter Plan and Do. Som jag köpt på Akademibokhandeln. Och den är ju så himla fiffig. För att den har ju ingen förskriven månad. Så att man kan ju som mig typ slarva en del. Och sen kan man ändå börja om från nytt. Och känna så här att man har läget under kontroll. I alla fall. Men det här heter då. Och så börjar alltid den här månaden med en liten sån här quote. Old ways won't open new doors. Kanske man tar med sig in i november. November är ju ändå en ganska deppig månad. Men jag tänker jag går igenom dem. Jag har mina mål. Anteckningar. Men jag har liksom ingen bra. Riktig to-do-list. Oj, här kommer en årsreflektion. Jag har ingen december. Ja, ja. Förlåt, typ jag somnar. Nu sätter jag igång med mina mål för november. Och så gör jag en to-do-list i den här. Som jag anade att det inte skulle finnas någon plats för den i den här. Och sen planerar jag första veckan. Så kan vi gå igenom den. För den här veckan som kommer är faktiskt lite av ett speciell vecka. För att jag har barnledigt. Det var inte igår. Så det, och då är fokus på mig själv. Och jag ska jobba men jag ska också typ fokusera på mig själv. Men jag, det kliar lite i så här fixa hemma fingrarna. Så att, men jag tänker att jag ska inte vara för ambitiös. Så att det här blir en utmaning till att liksom hitta balansen i så här, göra saker hemma som jag vill och kan.
nu den här veckan när jag har liksom bara mig själv att tänka på. Men också avsätta jättemycket tid för self-care. För det är super, super viktigt. Ja. Balance it is. Men nu sätter vi igång med själva planeringen. The longer I've waited, the more that I've tried, all the years that I've wasted, trying to find it. All that I go through for my peace of mind. Nu är planeringen färdiggjord. Det här är liksom, jag skrev fyra mål för november. Och sen har jag 12 stycken på min to-do. Men målen är också på to-do, för det är ju liksom, jag gillar ju vokalsaker på flera ställen. Men mina mål för den här månaden är att jag ska köra viktväktaren en hel månad. Jag ska villigt erkänna att jag har lagt om mig lite på den här, alltså ser ni kaoset i bakgrunden? Jag har lagt om mig med lite viktväktare. Jag var superduktig i våras och sen så kom sommaren och sen bara, ja, kom jag inte riktigt tillbaka i fas. Men meningen med det är att i november tänker jag att jag ska satsa på det, för jag är sugen på att komma tillbaka i liksom bra rutiner. Alltså jag har grundrutinerna på plats, men jag skulle bara vilja så här ha lite koll. Och så vet jag ju också att december är ju liksom unna sig månaden nummer ett. Och då skulle det vara härligt att komma och kliva in i december, för jag skulle bli så här bra rutiner i ryggen. För då kanske jag dels håller dem lite bättre. Inte helt. Alltså jag har liksom ingen ambition om att liksom inte typ äta julkotis och sånt. Det kommer jag definitivt göra. Men jag kanske kan liksom ha en bra balans, i min mening. Så nu ska jag köra viktväktaren en hel månad. Och som jag gjorde våra så kommer jag hålla. Så 6 dagar är viktväktardagar. Och en dag räknar jag inte. Så min viktväktarvecka är 6 dagar. Och inte 7. För på lördagar eller någon valfri dag i veckan är liksom, behöver jag inte räkna. För jag måste ha lite ledigt. Och det funkade jättebra för mig i våras. Så det kommer jag fortsätta med. Sen, göra om i hallen. Det är ju projektet. Och det är därför jag sitter i bakgrunden. Jag har liksom haft, jag har storslagna planer för min hall. Men jag har kommit på att jag varken budget eller typ energin just nu att göra alla på en gång. Men då tänker jag så här, varför måste jag göra det? För att jag ville ha så här jättetjusig vid på YouTube. Klart. Och för att jag ville liksom så här, wow, det var vi. Men jag tänker att det här får bli en liksom reality-grej. Att man gör lite i, gud vad jag slänger mig med engelska ord idag, förlåt. Gud vad tantigt. Ja, strunt samma. Men det här till liksom en makeover över tid. Makeover. Göra om hemma över tid. Så jag ska börja liksom med en del. Och sen så tänker jag att jag kommer göra dem liksom. Jag får göra dem i portioner. Allt efter plånboken och energin tillåter. Och sen till slut så blir det ju kanske det som jag vill att det ska vara. Men just nu så är det i alla fall en bit på väg. Och jag tror att det kommer bli jättestor skillnad redan bara genom att göra de sakerna jag ska göra. Så det hoppas jag att jag ska kunna liksom ägna mig åt. Ambitionen är, det kommer du säga sen, ambitionen är att jag ska göra det den här veckan. Liksom del 1. Sen vill jag också rensa i köket. För jag känner att jag har liksom inte gjort det sen vi flyttade in. Och sen har jag ju hänt separation och sånt. Så att nu känner jag att jag vill ha liksom bättre koll på vad som är där i. Och typ städa ur alla lådor. Jag tror inte alls, vi har så himla mycket utrymme i köket. Jag tror inte att det är optimerat. Alltså hur jag använder det. Så att jag behöver liksom gå igenom. Det är väl typ ett helgprojekt i november. Ja, men det är ändå tråkigt med novemberhelger som alltid gör någonting speciellt. Då ska jag rensa i köket. Kanske kan jag övertala min syster och komma hit och hålla mig sällskap. Vi får se. Och sen så ska jag också göra någon form av self-care varje dag. Hela november. Alltså det kan vara så att gå på promenad. Det kan vara att ta ett bad. Det kan vara att titta på en film. Det kan vara måla naglarna. Det kan vara, ja. Gör en ansiktsmask. Typ vad som helst som har liksom, som bara är så här myspys. Det tänker jag såhär, jag ska liksom belöna mig själv med lite self-care varje dag. Och verkligen liksom se till att jag gör det. För det är jag lite dålig på faktiskt, om jag ska vara helt ärlig. Fast jag har typ massa video i mig. Alltså den här helgen har varit liksom klarblå himmel hela helgen. Du ser hur fin såhär kvälls, eller kväll, höj, eftermiddagssolen är nu. Den lyser in på min nya fina tröja. Och sen har jag då planerat veckan. Och då har jag ju då samma delmål. Nej, jo, sen kan jag fixa hallen och viktväktarna. Köket är inte nästa vecka.
Och sen har jag skrivit upp mina måltider fram till onsdag. För du vet, om du har tittat på min kanal innan så vet du att jag handlar ju på torsdagar. Så att jag inte planerat från torsdag framåt utan bara planerat fram till onsdag. Så imorgon, och jag ska äta, alltså jag äter själv. Så är inte så rolig. Jag äter gärna typ samma. Så att jag inte behöver laga så mycket mat. Så att imorgon till lunch och till tisdag lunch, då kommer det vara lax och sötpotatis och quinoa-sallad. Då tänker jag att jag gör liksom en stor portion. Så jag ska vara på kontoret på måndag och tisdag. Kan ta med stora portionen. Så äter jag halva på måndag och halva på tisdag. Sjukt smidigt. Men jag vet inte vad du får glömma matlådan hela på tisdag. Och sen så ska jag göra en kalkon chili con carne i slowcookern imorgon. Så jag ska göra sätta den imorgon bitti. Och sen lagom tills jag kommer hem efter jobbet så är det färdigt. Så bra. Så då har jag det på måndag och tisdag. Och om det räcker så kör jag det på lunchen på onsdag. Annars blir det omelett på onsdag på lunch. Och till middag tänkte jag lyxa till det med lite tarapcantarellpasta. Eftersom det är säsong. Något kul måste man göra för lillördag. Och sen har jag liksom skrivit en fokus varje dag. Fokus på måndag, det är att göra en refresh. Alltså typ så här damma, dammsuga och torka av golven i köket och i badrummen. Och typ putsa speglarna. För att jag har inte hunnit ställa den här helgen. Eftersom jag var borta. Och jag hade så fruktansvärt ont i ryggen i fredag. Så jag orkar inte. Och var lite lat. Så det tänker jag. Men så då gör jag det liksom en liten refresh på måndag imorgon när jag kommer hem från kontoret. Tänker jag att jag orkar. Typ max en timme. Och sen tisdag tänkte jag ägna åt lite mer planering har jag skrivit. Men det har jag redan gjort. Jag vill se vad jag hittar på. Varför ska jag planera? Jag hittar något annat att planera. Jag ska planera saker. På onsdag då har jag alltid skjuta upp dagen. Så någonting som jag har skjutit upp. Som jag inte ska skjuta upp längre. Som jag ska göra på onsdag. Torsdag blir det tvätt och handling. Och på fredag blir det så här. Fokusera och piffa. Så att göra lite fint hemma. Jag har ju halvdag på fredag. Så tanken är ju också att jag ska försöka få igång den där målen. För jag behöver måla. Och göra ordning i hallen. Så då, eller så gör jag bara. Jag får se. Jag kanske målar. Eller så kan målningen vara en del två. Vi får se. Vi får se. Jag har inte riktigt bestämt mig. Men ja, det sätter ju lite öppet. Och sen på lördag kommer barnen hem, vilket är jättehärligt. Och sen har jag bokat in vilka videos jag ska ha. Så på torsdag kommer en vlogg, tänkte jag. Typ så jag kanske bara filma lite så här små snuttar från min starten på veckan. Och på söndag gör ambitionen att den här fixa hallen-videon, det är lätt, ska komma ut. Så då måste jag ju ha lite så här deadline, vilket är bra. Men det är min planering. Också mina to-dos. För november är 1. Hålla koll på budgeten. För det här är, jag har ju en budget som jag har gått igenom jättemånga videos. Och nu under oktober månad, då liksom då sätter jag verkligen igång. Alltså för jag har ju budgeten som jag typ tycker att jag har följt okej. Men jag har liksom aldrig riktigt följt upp den ordentligt. Så då gjorde jag minutiöst under oktober. Så följde jag upp hela min budget. Vecka för vecka. Så vad, vilka räkningar betalades vilken vecka. Hur mycket lagade jag på mat varje vecka. Liksom hur mycket gjorde jag på alla de andra posterna. Det var otroligt lärorikt. Och jag drog iväg lite av på matkontot. Så att det ska jag hålla extra koll på. Så koll på budgeten överlag. Men också hålla koll på matkostnaderna. För de vill jag inte att de ska vara lika höga för november som de var för oktober. Och sen riktväktarna har jag ju redan skrivit och redan sagt. Fixa hallen en annan grej som jag redan sagt. Organisera i köket har jag sagt. Planera julklappsinköpen. Så snart är det ju Black Friday. Det är väl i november. Och då tänker jag att jag ska killa de flesta av mina julklappar redan då. För att slippa ruschen och kanske spara lite pengar på den. De köper. Sen ska jag betala kakservice. Maja har sålt så kakor med sitt lag. Och det var jag som var så koordinator. Så att jag ska betala den räkningen. Så vi inte får bassning. Och sen ska jag kolla upp. För jag har vet inte hur många semesterdagar jag har kvar. Så jag måste kolla upp det så att jag kan planera. Om jag kan vara ledig någonting i jul. Med barnen eller inte. Jag hoppas att jag kan det. Och sen ska jag varje dag. Och sen så ska jag. Min ambition. För jag har liksom inte alltid. Det här är ambition. Jag kan liksom. Jag kan förstå mig själv om jag inte kan boka för den här i slutet på november. Men ambitionen är att lägga ut 8 videos på YouTube under november. Alltså 2 i veckan. Det är ju liksom min grundambition. Men ibland så kommer livet emellan. Men nu vill jag gärna, för jag tycker att det är kul. Så jag vill gärna att jag får ut 8 videos den här månaden.
Sen ska jag faktiskt sälja av lite vinterskor och kläder som vi antingen har blivit för smått eller som vi inte använder. Och då tänker jag marketplace. Först hade jag tänkt kanske Sellpy, men då stod ju så här att det var jättelång leveranstid och att man inte skulle ha, att vinterkläderna var liksom för sent. Men på marketplace är det ju bara realtid. Market och Blocket. Och försöka få ut dem där. Och sen så ska jag hitta en ny kalender eftersom min snart är slut. Det är mina to-dos i november. Och den kommer ju bli alldeles strålande. Så jag tänkte att vi skulle avsluta den här videon med en liten så här, genomgång av, eller en liten haul, vad jag då har för nyheter i garderoben inför november. Dels är ju den här sköna dressen, jag kan varmt rekommendera den, alltså den är supermysig. Den fanns i massa olika färger, men den här är ju en av mina favoritfärger. Jag kommer typ inte syna som jag står vid mitt vardagsrums, min vardagsrumsvägg, det är nästan samma färg. Men på shoppingrundan med Maja så köpte jag den här härliga halsduken. Från Kappahl. Hur mysig. Gos och gos. Jag hade ingen bra sån här stor och fluffig halsduk. Så den tyckte jag var bra. Jag tror att den kostade 249. Men det var 20 eller 25% rabatt på Kappahl. Jag vet inte om det fortfarande är när du ser den. Sen passade jag också på att köpa ett nytt höstnagellack. För alla våra nagellack är typ helt uttorkade. Och det här var otroligt fin röd färg. Och så var det på extra pris på H&M. På SE. Så det kostade 99 kronor. Så bra. Och sen på Rusta har jag varit och köpt ett par nya tofflor. För jag kan inte hitta mina tofflor. Som jag hade förra året. Du vet, de var jättesöta och rosa. De kommer väl fram lagom tills jag köpte dem. Men nya tofflor. Gosiga. Kostade typ ingenting. 79 spänn eller något. Och sen de här jackorna från... Nej, förlåt. På Rusta köpte jag också... Hittade jag ett underställ. Det är såhär 79 kronor delar. Mysigt. Alltså jag ska ju inte åka skidor eller något. Men kan ändå glida runt lite lite. Och så selfie-jackorna då. Så det här är en... Hur ska jag visa den här på bästa sätt? Jag kanske får ställa mig lite längre bort. Ser du mig nu? Det är en sån där skjortjacka. Från Big Bock. Och den här kostade, jag tror jag betalade 250 kronor för den. Jättefin så här beige färg. Och den hade lappen kvar när jag fick den. Nu har den blivit lite så jag vet inte så mycket så den har blivit lite noppig. Men jag kan ha så tar den med så lite noppapir. Men jag tycker det ändå var bra för att vara second hand. Så är det med skärp i, för det gillar jag så. Kanske inte ska ha luva till den här. Så. Superfin färg. Mm. Och sen också en jacka från H&M. För jag upptäckte att jag liksom har bara vinter så här kapper. Men inte någon så här mellansäsongsjackor. Hade jag inga alls. Och den här var också, den hade inte lappen kvar. Men den kändes verkligen ny. Som lite kortare. Inte till mjukspyxor kanske. Lite susigare. Men den kostade 150 kronor. Så det var sjukt bra pris. Så två stycken jackor för 400 kronor totalt. Och jag vet ju med mig att den där från Big Bock hade kostat 700 kronor om jag hade köpt den i butik. Så att bara där har jag ju fyndat. Så det var mina selfie-fynd. Och det var allting som jag har köpt i garderoben till november. Och nu tänker jag fortsätta. Den har jag glömt bort lite. Men nu ska jag försöka hålla min så här, köpfria period. För nu behöver jag inga fler grejer. Verkligen inte fler grejer. Men går man på stan med lotten som ska handla så blir det så här lätt att man dras med. Men nu ska jag ju, så, du vet som i min förra video, nu ska jag försöka hålla mig ifrån. Nu ska jag inte slentrian gå i butiker. Men nu behöver jag ingenting. Jag har så mycket bra grejer nu så nu behöver jag ingenting. Men det var allt jag hade bjudit på den här gången. Jag hoppas verkligen att du gillat den här videon. Och så syns vi i nästa video. Ha det så bra. Hejdå!